Vilket gnistrande härligt vinterväder. Alltså det är som ett sagoland ute. Vitt på alla träden, vitt på marken. Vad har vi? 7 minusgrader ute och det är svårslaget. Man blir ju glad när det är så här vackert ute. Sjukt härligt. Det är ju JAQT, alltså tjejjakt, och jag och Aska ska gå med hunden. Men de är lite kort om skyttar, så vi får se. Efter lunch så kanske jag kliver upp och ställer mig tom. För vi har ganska gott om hundförare. Men vi börjar med att släppa Aska lite och se vad hon kan leverera. Jag har gått här med henne förr på den här marken. Det är väl ungefär ett år sedan senast, tror jag. Lite drygt ett år sedan. Jag lovar, vi ska jaga alldeles strax. Alldeles strax ska vi jaga. Så. Vi parkerar bilarna här nere. Några 100 meter ner och då såg vi 6 eller 7 dov på fel sida marken sen. Men vi fick just höra en hundförare som är på västra sidan, så vi är på östra. Han knuffade in 5-6 dov in på marken, in i såten nu, så att det kommer bli jakt. Här var det inte upptag i alla fall på den andra sidan där borta. Kul, hoppas de driver ut in på någon av skyttarna. Coolt. Jag tog viltet vägen, Aska. Du hade ju något här, oj. Grattis Anna-Karin till dovkalven. Det small ju ett skott till här och hon fick ta och fånga upp den helt enkelt. Se om man ska lyckas väcka oss på det här hygget. Ja, det är skönt. Gud vad skönt. Titta. Här har gått en tjur. Eller en vuxen älg i alla fall. Helt färska spår. Pass 59, pass på. Jag tror Aska har ko och kalv framför sig här någonstans mellan oss. Jag har gått och spårat ko och kalv här en stund, men det visade sig att de hade passerat ett torn här fast ute i slyn, så det var inte skjutläge riktigt, men bara ett par 100 meter bort. Så, men det verkar som att de har lämnat marken nu, det ekipaget, så att vi tar ett tag helt enkelt. Nu hittar vi grisaska. Vad skönt jag får det där i nacken. Ta den då. Ja, ta den då. Ja. Nej, hörde den bara. Den var så nära in på. Jag tror jag ska ha ett rådjur
Men det är så tätt liksom så att den hade behövt komma in på 3 meter för att vi skulle kunna skjuta. Nu driver de den. Ska vi se vart är de. Det här är aska, va? Alltså det här känner ju säkert de flesta av er redan till, men vilken otrolig skillnad det är att jaga när det är spårsnö. Ibland kan det kännas rätt hopplöst. Man bara, det är ingen vilt på den här marken, det är ingen här. Jag får inget upptag, inget liksom, du vet. Man bara, Men när det precis har snöat och man ser alla färska spåren så inser man att det är vilt överallt. Det är massor med olika viltslag och det är skitkul. Det är mycket mer spännande och man får ju liksom geisten på hela tiden. Jättekul är det. Här har ju grisen och bott och myst hela natten. Eller dagen, eller vad de har gjort. Vart fan tar den här grisen? Jaha. Ingela ropar på radion. Älgkalv ligger. Gud vad kul. Skjuts vilt för hundarna idag. Det är roligt alltså. Det blir ju någon varm och glad i svärtet. Okej, den här marken ligger utanför Örebro kan man säga. Det är Sveaskogs mark. Och de upplåter den bland annat för utbildningsjakter men också till en del jaktlag som kanske inte riktigt har så lätt att komma till. Och just idag är det JAQT, alltså ett tjejjaktlag som jagar. Poängen är ju att vi tjejer ska ha ett nätverk som vi kan lära av varandra, och många upplever kanske att man blir lite nervös när det är killar med och sådär, och man är rädd att göra fel eller så. Så därför så har det bildats det här nätverket för kvinnor inom Jägareförbundet. Som vi gör saker tillsammans, och det är inte bara jakt, det är lite andra saker som vi träffas på skytte och på styckningskurser och vapenvård och allt möjligt. Och det här sköter då Sveaskog ihop med Jägareförbundet och Riksjägarna. Det här har vi som en utbildningsmark där vi lär ut under lugna former och man kan knyta kontakter och så vidare. För nya jägare, unga jägare kommer hit och som idag kvinnligt nätverk som kommer hit. Så att vi vill vara med på det. Och idag behöver de lite hjälp med hundföreriet, så därför är jag och Aska här och svansar omkring i skogen. Om man som kvinna vill börja jaga eller söka kontakt och så kan man söka upp Jägareförbundet i den orten man bor och ta kontakt med någon i den styrelsen som kan hänvisa vidare i så fall. Det finns alltid en JAQT-ansvarig i alla styrelser. Vi köttar vidare här i tätningen. Jag hoppas vi får hitta upp lite grisspår här någonstans. Vi kan få upp lite vildsvin på benen. Det vore kul. All right, det är bara några minuter kvar på det här såten och jaktledaren har bett oss hundförare börja röra oss mot bilarna och tillbaka. Så strax är det lunch, men det var ganska lyckat första såt från den att säga. Ligger en älgkalv och minst ett par dov. Jag vet inte hur det är med vildsvinen än så länge, men det här ska bli kul att se, och vad kul för de här skyttarna att det var så lyckat idag. Det har varit väldigt, väldigt mycket spår. Allt ifrån rå get med kid till upp till älg. Allt däremellan, inklusive stora predatorspår. Ni vet de där. Så nu ska vi äta. Nu ska vi käka lunch. Du, det är någon typ av vissa kallar det pyttipanna, jag kallar det varm hög. Alltså det är bara en hög med massa mat i. Alltså varmt. Och så är det bara, det är så många olika ingredienser, det är ingen idé att försöka liksom berätta allt. 150 meter eller något, och sen vart det ju faktiskt snömoln, så la han sig ju där. Hon fortsatte själv. Snyggt, stort grattis! Grattis! Då får du en sån här också. Bra jobbat! Ja, men tack! Du, Jompen, mellan 2:an och bron här. Här är passet egentligen annars, men det är ute på stort hygge. Här gick det hela tiden sist vi jagade. Och du blir ju själv här så att det är helt lugnt, för nu har du ingen på 16 heller. För gå över bron. Ja.
upp för branta backen och så, då kommer du ana det här hygget där 16 är. Men det är i svackan där de kommer. Okej. Och Cindy står? Och Cindy, hon knallar vidare här inne. Ja. Så hon kommer in jättelångt, så du blir själv här inne också. Så ni är långt ifrån varandra, det är ingen fara mellan er två. Kul det är att jaga med tjejer. Det är lite annorlunda stämning faktiskt. Ganska skönt att slippa. Det är lite... Det är liksom lite snällare stämning helt enkelt. Inte så, tonen är inte så här rå. Men lite mjukare. Lite mer kvinnlig stämning. Helt enkelt. Går jag för skit för det där? Shotgun. Hela skiten är full med kondens. Okej, så 2. Det är lite kort om passkyttar så att Aska får vila en stund. Och det är så tyst när det är så här med snön på marken. Man njuter av tystnaden. Förutom du då. Käft. Tyst. Shh. Det står lite... Det tycker det ser ut att vara rådjur, men det är en bit bort. Där borta, men de står och lyssnar efter hundarna. Hundarna har passerat norröver här. Vägen mot öster. Jag funderar på om jag kan smyga till med en lite bättre position. Och se om jag kan ta dem där, för just nu är det inget vidare kulfång härifrån. Och det är ingen annan skytt på 500 meter här, så att jag har ganska fritt svängrum. Jag tassar bort den lite, så jag kan få komma ihåg lite bättre. Ser de fortfarande? Ja, det var rådjur. Det hade kunnat gå, men de var otroligt varska. De har ju stått där och lyssnat efter hundarna i säkert en kvart och bara så här, så att de hade ju spejar ögonen på och öronen för den delen. Sågallens hund. Fan vad sjukt. Jag hoppade precis in där. Nej. Jag såg det medan vi sprang. Det var exakt där hunden springer. Jag hörde just ett hundskalla ner. Så jag gjorde en liten blandning mellan en smygning och en rusning bort till krönet där för att se vad det var. Men jag kunde inte liksom fatta riktigt vad hunden var. Jag fick förklaringen väldigt snart, för den var nämligen vit. Det var därför jag inte såg den. Och, men den väckte en dovhind där som sköt in i skogen. Alltså, jag sköt inte, utan den sköt sig själv som en raket in i skogen. Då så, då bryr... Slutstycka frus sig fast. Så. Aj, jag sitter. Jävlar du. Is här i. Ja, fick ett upptag här precis innan de bröt. Men... Nu ska vi samla ihop alla människor och skjuta ett vilt och så vidare. Det ligger väl några till
fått någon dov till, ett par rådjur och så vidare. Så att jag har ingen dålig score ändå. Ingenting. Jag har inte haft något vilt i pass idag, förutom rådjuren då som var lite för långt bort. Men en härlig dag i skogen, kul med alla duktiga jägare och jägarinnor. Ja, det är inget att gnälla på. Det är fan inte dumt att stå så här en dag, trots att det skjuter liksom. Om man vill så kan man ju också gå in på www.jaktarejakt.se och prenumerera på vårt nyhetsbrev. Då får man lite updates om vad som händer. Vi har massa olika kampanjer med superbra priser i shoppen och tävlingar och nya filmer och recept. Ni vet allt det där. Gå in på jaktejakt.se och kolla. Det är inte dåligt.